Så vi har kommit fram till finalbord i Poker SM online 2012. Jag sitter här med chipleadern Fredman från Stockholm. Känns det bra? Ja, det känns väldigt bra. Mm. Fredrik Svedberg var det så? Precis. Mm. Vi snackades vid för, när var det, 2 timmar sedan? Då hade du en stor ledning. De har närmat sig lite de andra, va? Ja, jag hade väl ungefär samma sak som jag har nu då, tror jag. De har närmat sig. Jag är bara lite, jag leder. Mm. Ja, just det. Var det kallt på slutet, eller? De andra, det är väl relativt duktiga spelare kvar. De är rätt aggressiva och sådär, så jag har inte riktigt kunnat stjäla lika mycket som innan. Och så. Nej, just det. Så, varit lite kortkall också, kanske. Det var väl, vilka var det? Jag såg att du, det var ju några riktigt bra spelare som åkte ganska nära slutet här. Ja. Det är väl, var det några speciella som du hade ögonen öppna för? Ja, det är ganska skönt att Hallqvist åkte där. Han är väl riktigt high här inom SM-sammanhang, så att det känns bra för min del. Okej. Okay. Mm. Så det var främst honom. Just det. Ja, vi har sett ganska många spektakulära potter. Det har varit kul att följa faktiskt. Är det någon som du har speciellt koll på som du har sett spelat bra som är kvar? Jag vill inte avslöja för mycket kanske, men jag har ju fått lite motstånd från ett del håll här. Ja. Jag har ju mest koll då på de som har suttit på mitt bord, kan jag. Mm. Men det finns några duktiga där. Ja, det är ändå så. Det är ju en väldig skillnad i hur man spelar egentligen på vägen in mot finalbordet och när man väl kommer in på finalbordet, 10-handlat och allting. Ja, man får ju anpassa sig ganska mycket här nu i slutet i och med att det är så varierat med hur många antal spelare per bord. Just det. Nu på slutet körde vi 6-handat liksom. Det är lite annorlunda än att köra 10-man. Mm, absolut. Det är ju 6 dagar kvar tills finalbordet går. Tycker du det är bra att man kör så? Jag hade gärna kört typ imorgon. Nu är det rätt skönt att få gå och sova här 16:30 på morgonen. Ja, precis. Men, 6 dagar kanske lite långt, men det är väl både bra och dåligt. Mm. Ja, men det är väl klart. Jag vet inte, det kan vara schysst att få lite möjlighet att promota det hela och så blir det en stor balans då på söndag 7:00. Ja, det ska bli spännande. Vi kör ju Pokerstudion också, vi livestreamar ju därifrån då. Okej. Okay. Mm. Så det blir väl skrivet också, men då ska vi försöka följa och ha lite kommentatorer. Jag tror Turén Ek och Vigge är med i studion och sådär också. Ja, det kan bli intressant. Mm, vi får se vad som sägs. Ja, inga speciellt du ska göra i veckan? Nej, jag går i skolan som vanligt. Mm. Jag tar nog ledigt imorgon bitti då, tror jag. Mm, det känns väl nästan så, 16:30. Det är väl dags att gå och lägga sig, men vi hörs senare i veckan. Bra kämpat! Ja, tack. Ha det så gott! Ja, detsamma. Ha det bra. Hej. Hej.